Och så, vet inte vilka det är nu så kan jag säga vad de heter. Du har sett av Fluffis. Men Kukuran står vid sidan. För Fluffy stod före när han var 1 år gammal. Och Rosetta dog när hon tyvärr var 3 år. Det är ju jättemånga år för att vara hamster. Typ 20 någonting, kanske är 100 år. Men hon fick leva sitt liv jättebra. Hon hade somnat in genom att somna. Liksom, inte att spruta, men hon hade dött. Hon var gammal, alltså hon sovit och dött. Men jag tycker att det var ganska bra att hon hade ett bra liv. Också. Så ni får se på bildspel nu. Vi ses!